Ja, vad trevligt att vara igen. Det var första gången jag pratade om av böckerna. Och, men jag tänkte att jag börjar med att säga att jag gillar metaller. Jag gör verkligen det. Och gillar man metaller, då kan man inte vara helt emot gruvor. Sådär. Det är väl bäst att börja så i Gällivare, som ju är ett samhälle som är så starkt beroende och bygger sin existens på just gruvor och framställning av metall. Och faktum är att när jag jobbar med den här boken, Elbilen och jakten på metallerna, så har den där känslan av metallers betydelse blivit större. För metaller har ju betytt mycket för samhället, alltså flera tusen år bakåt i tiden, sedan man började kunna utvinna dem. Men det är så, betydelsen har blivit så mycket större och den går in i så många delar av samhället och det är så många metaller som har blivit viktiga under bara de senaste årtionden. Så, någon som har något indium på sig? Ingen som genast räcker upp handen. Jag tror att det är nästan 100%, för att så gott som alla har säkert en sån här mobiltelefon med pekskärm i fickan. Funkar inte utan indium. Kobolt och litium är andra sådana metaller som inte har varit så intressanta tidigare. Men nu är de högintressanta, för det är det man måste ha, som det ser ut idag i alla fall, i elbilarnas batterier. Och neodym. De som kommer ihåg till äventyrs kemilektionerna på gymnasiet kanske kommer ihåg den här näst sista raden där, innan man kommer till uran och de här radioaktiva sakerna. Det är de sällsynta jordartsmetallerna. Ingen har brytt sig om sällsynta jordartsmetaller. Men idag så finns det mycket neodym i alla de moderna typerna av vindkraftverk till exempel. Så visst finns det anledning att gilla metaller med tanke på hur stor deras betydelse är i vår vardag. Men det är också ett skäl till att man ska handskas varsamt med dem och inte slösa. Och den inställningen är väl något av en utgångspunkt jag har haft i jobbet med boken. Jag tittar på, inte bara framåt i boken, utan jag börjar faktiskt med att titta bakåt. För att om man kollar på gruvbranschen i Sverige under de senaste 15 åren har det varit en väldigt dramatisk period. Med först den här enorma boomen, allting var möjligt, det skulle startas gruvor lite varstans i landet och sen krisen. Och jag tycker det är viktigt att efter den utvecklingen med ganska många svåra bakslag, både ekonomiskt och miljömässigt, utvärdera. Ja, men vad kan man lära sig av det? Så det är den ena delen av boken. Den tänkte jag inte prata om ikväll. Den får man läsa själv sen. Utan jag tänkte ägna mig helt åt den andra delen. Just den här omställningen till ett fossilfritt samhälle och hur metallerna kommer in i det. Och det här är något som har väckt ganska stor entusiasm. För att nu börjar det vara så att jag tror att de flesta människor har insett allvaret i klimatförändringarna. Man kände det påtagligt i somras med den här vågen av hetta och bränder i Sverige. Men det som skapar i och för sig allvarliga samhällsproblem här, det skapar redan idag en situation där miljontals människor tvingas lämna sina hem i länder som Bangladesh. Bara för den ganska begränsade höjning av havsnivåer och sätt. Så att allvaret i frågan börjar bli tydligt. Och då är det ju fantastiskt att man faktiskt ser tekniker som ser ut att kunna verkligen ta oss ett steg framåt för att lösa det här. Kanske är det fler än jag som är sådär att man tittar i tidningarna nu på bilannonserna med elbilar, kollar på räckvidden och kollar att priset börjar sjunka lite i alla fall. Dyrt fortfarande, men kanske sådär några år när det är dags att byta bil härnäst, att man skulle fundera på en elbil. Och det är en stor entusiasm i branschen. För gruvbranschen, de ser ju att oj, här kan det finnas pengar att tjäna. Och om man kollar på Sverige
så har det hänt jättemycket. Jag bara markerar några av alla de ställen där man har börjat leta de här metallerna och ämnena som behövs för den här omställningen. Här uppe så är det ett företag som heter Palda som har en grafitgruva på gång. Med, och nu riktar de helt in sig på batteriindustrin. De tittar också på kobolt. Kommer man lite längre ner, Valuträsk utanför Skellefteå, där håller man på att undersöka om man kan få fart på en gammal gruva, men nu med inriktning på litium. Och det vore ju behändigt med tanke på att Europas största batterifabrik ska byggas bara några mil därifrån. I Storsjön i Jämtland, och det är ju verkligen inget gruvområde historiskt sett, är det två bolag som letar vanadin och säger att de har stora fyndigheter av vanadin. Och vanadin, det kanske en del känner igen, för det använder man ju när man gör verktyg till exempel, som så här tillsats vid ståltillverkning. Men nu är det intressant för att ska man bygga riktigt, riktigt stora batterier, alltså vi tänker oss batterier som är stora som en långtradare och kanske ska lagra strömmen för en vindkraftpark, då är vanadin baserad batteri en av de tekniker man kollar på. Vanadin är det också här vid Delsbo. Grafit är det i Voxna i Hälsingland. Litium letar man efter Gästrike kusten bland annat. Här mellan Vänern och Vättern, där är kobolt. Också ett sånt här område där det har inte funnits gruvor på 100 år sedan. Sällsynta jordartsmetaller i Gränna, den största fyndighet som är aktuell i Europa, finns där. Mer kobolt i östra Småland och till och med ända ner i Skåne är det nu ett företag som vill starta en storskalig utvinning av vanadin. Så entusiasmen i branschen är stor. Och även bland politikerna. Jag var lite nyfiken, speciellt på vad politikerna tyckte. Så att jag får till den här gruvmässan som brukar vara i Skellefteå vartannat år. För att Mikael Damberg skulle vara en av huvudtalarna nu i somras. Och jag tänkte jag måste lyssna noga på vad han har att säga. Och han var väldigt entusiastisk. Han sa faktiskt så här, jag ska ta och citera honom exakt. Jag är optimistisk. Jag har inte tidigare sett så mycket optimism inom branschen. Förut har diskussionen om gruvor handlat mycket om de lokala miljöproblemen och markkonflikten. Nu ser vi en ny diskussion som handlar om att gruvorna är en del av lösningen på miljöproblemen. Och det är onekligen en perspektivförskjutning. Det här låter ju klokt och rimligt. Alltså, ska vi ha de här elbilarna, ska vi ha vindkraftverken och solpanelerna, ja, men då behöver vi metallerna och behöver metaller, ja, men då måste vi starta både en och annan gruva. Men det skavde ändå. Jag kunde inte riktigt var inte riktigt tillfreds med den här ganska enkla beskrivningen som näringsministern den dåvarande gav i sitt tal. Så jag tänkte jag måste titta vidare på det här. Och det naturliga stället att börja på, det var faktiskt Skellefteå, där de ska starta den här batterifabriken. För att jag undrade, hur mycket metaller behöver man egentligen? Och nu finns en del av svaret, för de har sökt tillstånd för, inte hela, men halva fabriken. Och då måste de rapportera in då hur mycket av olika material de ska använda. Och en del är ju så här vanliga metaller. Koppar behöver man och aluminium och mangan. Och när jag kollar då i statistiken över produktionen i världen av de metallerna, ja, men då är det bara någon tiotusendel som den här halva fabriken behöver. Men när jag börjar kolla på grafit och kobolt, då händer det saker. Plötsligt så är man uppe i drygt 2% av världsproduktionen av grafit och kobolt. Och litium, det är 6%. Och det är alltså för en halv fabrik i Skellefteå. Ja, men hur många sådana här fabriker behövs det då? Jo, det här bolaget Northvolt som bygger fabriker, de ger faktiskt svaret på sin hemsida. De säger man 100-150 fabriker. Och nu förstår ni vilka enorma ökningar av metallbehoven vi talar om.
Jag ska inte trötta er med att bara rabbla prognoser för hur stora ökningarna är. Det finns jättemånga sådana. Men det gemensamma är att alla pekar på alltså ökningar för en rad metaller med faktor 10. Eller som Världsbanken säger just när det gäller litium. De säger att det är en 15-dubbling fram till 2050. Och då infinner sig nästa fråga. Ja, men finns det så här mycket metall? Går det verkligen att öka produktionen av litium 15 gånger? Och som hittar så mycket under lång tid? Jo, säger Världsbanken som då har gjort den här prognosen. Det finns det. Vi har kollat i en del det forskarna har tittat på. Och de säger att det finns. Först tänker jag, men okej, säger de det så är det väl så. Och så tänkte jag, nej, man ska inte slarva. Så jag läste den här forskningsrapporten och det stämde ju. De sa ju att ja, men går det att hitta så mycket litium? Det här är mycket, men det går att få ihop de här mängderna. Det vill säga, om man återvinner. De räknar med att 4/5 av all litium som plockas upp, den ska återvinnas så att den går att köra in i nya generationer av batterier gång på gång. Om man inte gör det, ja, men då får man problem. Och det säger också en grupp forskare på Chalmers som har tittat på samma sak som jag refererar till i boken. Och så då är ju nästa fråga, ja, men finns det någon återvinning som funkar? Och svaret är tyvärr, nej, inte direkt. Det finns företag, 5-6 stycken i Europa som återvinner såna här litiumjonbatterier som ju finns i en massa elektronik idag och i växande omfattning i bilar. Men inget av de företagen tar idag hand om litium. Och inte heller aluminium för den delen. Så man återvinner en del. Och EUs krav är också bara att man ska återvinna hälften av batteriernas vikt. Och då räcker det egentligen att återvinna skalet som är stort. Då har man gjort sitt. Och det kan man ju tycka är ett ganska lågt ställt krav. Det här problemet finns inte bara när det gäller bilbatterierna, utan det gäller ganska över hela linjen när det gäller de här nya och mer sällsynta metallerna som behövs i den här tekniken. Ämnen som indium som jag nämnde, de sällsynta jordartsmetallerna, återvinningen är i princip noll. Så där finns ett första jättestort problem. Tekniskt sett, det är lite olika svårt. Man kan nog säga att tekniskt sett är allt möjligt. Men det som idag är hinder, det är framförallt ekonomi. Det är inte företagsekonomiskt lönsamt. Och så är det att ja, men regelverket är lite för dåligt. Men det är en grej till med återvinningen som är nog så problematisk. Och det är ju för att återvinna så måste man ju veta vad man har grejen. Och den kunskapen saknas i stor omfattning idag. Det är inte alls säkert att det som inte längre används går till återvinning. Och man vet inte ens alla gånger var det finns. Det är en studie som har gjorts på det för hela Europa. Och när det gäller elektroniken, det är som inte så konstigt. Där kommer de fram till att mer än hälften flyter omkring, man vet inte. Och jag tror att de flesta här, inklusive mig själv, har någon liten elektronikpryl som ligger hemma och skräpar som kanske borde ha gått in i återvinning för länge sedan. Men det de också konstaterar, det är att samma problem finns när det gäller bilar. Och det är ju mer konstigt för att bilar är rätt stora, borde inte kunna komma bort i hanteringen. Men de tittar på hur det såg ut 2015. Då lämnade 15 miljoner ton bil trafiken i Europa. De slutade användas, togs ur drift. 8 miljoner ton, ja men det vet man, det gick in i återvinning. Men 7 miljoner ton. Det kanske återvanns men gick inte in i statistiken. Det kanske exporterades illegalt. Det kanske dumpades någonstans. Men här finns, det här är en del av ett jättestort generellt problem att vi har för dålig koll idag på hur materialen flödar genom samhället. Och det gäller också som i själva produkterna att kunskapen om
ja, men var i en bil sitter den här ganska lilla mängden guld som finns i moderna bilar? Den är också för dålig. Och så länge den kunskapen och de systemen för att hålla koll på de metaller vi använder inte finns, ja, men då kommer det vara svårt att få återvinningen fungera. Det är lite speciellt just när det gäller batterier. För att nu räknar man ju med att batterier ska hålla i bilar kanske 8 år. Då börjar de mattas av lite. Men fortfarande har de kanske 3/4 av sin kapacitet kvar. Så då tänker man sig, och det är ju klokt, att man ska kunna ge dem ett andra liv. Till exempel om man har solpaneler på ett tak kan man ha de här batterierna som ett energilager för att lagra strömmen på dagen och kunna använda den på natten. Men hur ska man då se till att när batterierna har använts färdigt någonstans i en sommarstuga eller ett hus, att de sen går till återvinning? Ja, men hela det där systemet, det finns inte idag. En del kan lösas. Det här företaget i Skellefteå, de säger i alla fall att de ska ha höga ambitioner och sträva efter att få in alla sina batterier. Men det återstår ju att genomföra. Så ser det ut. Där har vi ett problem. Och bara för att ni ska ytterligare få ett litet grepp om hur stort problemet är, så EU är ju bekymrade över det här. För de ser ju att inom Europa så plockas det ut väldigt lite av de här metallerna. Och man har sett det här, att det blir ju fler och fler metaller som behövs. Så de började för 10 år sedan att göra så här listor på kritiska metaller. Alltså så här metaller där det verkligen bara gäller att se om sitt hus. Att det överhuvudtaget finns leveranser och helst produktion inom Europa. Och den här listan, den har som blivit längre och längre. Och det här är den senaste upplagan. Och ni ser, det blir som någon meter här med olika intressanta ämnen som de flesta väl är ganska okända. Men det ger lite en bild av omfattningen. Det är halva det periodiska systemet som är idag sådana här ämnen som det kommer att kunna bli brist på. Hörrni, det här var ju lite problematiskt, men nu ska jag göra det lite värre. För att det jag har sagt hittills, det bygger på att ja, men vi har ungefär dagens situation, dagens mängd av bilar och dagens energiförbrukning och så. Men så ser ju inte världen ut. Utan drivkraften för ekonomin idag, det är ju att alla företag vill sälja mer. För att säljer man mer, då kan man få bättre avkastning på det kapital som sätts in. Och det är som hela affärsidén. Och detta syns när det gäller bilar. På ett globalt plan så ökade antalet bilar med 40% på 10 år från 2005 till 2015. Och det kan man ju ha en förståelse för. För att i Indien till exempel går det ungefär 20 bilar på 1000 invånare. I Afrika går det drygt 40. Och då förstår man ju att det är klart det behövs bilar där. För att folk ska kunna ta sig fram någorlunda vettigt. Men det blir då mer problematiskt när man kommer till länder som Sverige. För att i Sverige har antalet bilar också fortsatt att öka mycket snabbare än befolkningsökningen. Det fanns 4 miljoner bilar i Sverige 2000. Förra året passerades 5 miljoner strecket. Och det här har betydelse. För att det orsakar ju koldioxidutsläpp att tillverka en bil. Sånt där är det en hel del forskning på som har gjorts de senaste åren. Jag har kollat på den och så tänkte jag ska nog inte ta i överkant, utan jag väljer något försiktigt. Så jag tittar på en undersökning som hade gjorts av en Volkswagen Golf. 7 ton koldioxid. Det är utsläppen som orsakas av att tillverka den där bilen. Och om man då säger att antalet bilar i Sverige har ökat med 1 miljon, ja, då blir det 7 miljoner ton koldioxid. Det är rätt mycket. Och
när jag redan var färdig med boken, så det kom aldrig ner, så då såg jag en prognos som en myndighet som heter Trafikanalys hade gjort. De hade tittat på, ja, men hur kommer det att se ut med antalet bilar och vilka bilar kommer att säljas i Sverige? Och då ser man att det ser ganska bra ut. För de räknar med att det blir fler elbilar och fler sådana här laddhybrider. Och de bensin- och dieselbilar som säljs, de blir ju snålare. Lite grann, några procent år för år. Så att när jag då satt och räknade ihop det, då såg man ju att ja, men det blir en rejäl utsläppsminskning till 2022 som var det år de räknade på. Men sen räknade de också med att det kommer bli fler bilar. Och då använde jag min väldigt försiktiga siffra och räknade på att alla de här nya bilarna är Volkswagen Golf. Inga SUVar, inga Porsche och så vidare, utan bara små Golfar, hela bunten. Och ändå är det så att den här ökningen av antalet bilar, den åt upp hela utsläppsminskningen med råd. Så då förstår ni hur mycket det betyder det här med ökningen av antalet bilar. Och det är samma när det gäller energi. Energianvändningen i världen, den sticker iväg rakt upp. Så att trots att det har byggts väldigt mycket vindkraft under de senaste 10-15 åren på ganska många länder i världen, och att solenergin till och med har gått om vindkraften de senaste åren i ökningstakt, så är det ändå så att den här utbyggnaden av förnyelsebar energi, den täcker inte ens tillväxten av energianvändningen i världen. Och där har vi samma problem igen. Okej, tillbaka då till Mikael Damberg. Han sa ju att det här med elbilar, det skulle vara en viktig del i lösningen på klimatfrågan och våra stora miljöproblem som vi har idag. Och det jag har sagt hittills, det visar att det är inte så enkelt. Och tittar man mer specifikt på klimatfrågan, då blir det ännu lite jobbigare. Ni kan vara lugna, det kommer att bli bättre. Det kommer inte vara helt nattsvart ända till slutet. Men först ska det bli lite jobbigare ändå. För att jag kollar i boken på hur mycket av koldioxidutsläppen i världen kommer från det här med gruvor och metallindustri. Och globalt kommer jag fram till att det kanske är 10%. Och då ser man ju bara där att om utsläppen måste ner med bortemot 80-85-90% under en överskådlig tid, då är det väldigt problematiskt att vi har en topp där på 10% som tenderar att öka, eftersom produktionen i gruvorna och metallframställningen tenderar att gå väldigt fort uppåt. Och så länge det inte finns återvinning, ja, men då krävs det väldigt mycket energi för att få fram de här metallerna. Kollar man på Sverige, så är det lite mer. Då är det 14%. Och här kommer vi då till en, tycker jag, väldigt slående motsättning i det politikerna har beslutat om. För 2013 så togs det en mineralstrategi. Det var när Annie Lööf var näringsminister, men de regeringar som har kommit sen står ju också bakom den här mineralstrategin. Och den säger då att antalet gruvor i Sverige, de skulle kunna gå från ett tiotal, vad det nu är exakt är, om det är 13 eller 14 idag, det tål att diskuteras. Men ungefär där ligger det. Men att det skulle kunna vara 30 2020 och 50 2030. Alltså en tredubbling, drygt. Och även om det görs saker för att minska koldioxidutsläppen från gruvor, och en del görs som är riktigt bra dessutom, så det är inga sådana här stora genombrott. Och det är verkligen inte ett genombrott i gruvbranschens klimatarbete att man kör malm 16 mil från gruvan i Kaunisvaara till Malmbanan. Så att här kommer ju klimatutsläppen med koldioxidutsläppen att öka dramatiskt med om man genomför mineralstrategins vision. Samtidigt så togs det ju en klimatlag och ett klimatpolitiskt ramverk av riksdagen här om året. Och det säger att de totala
koldioxidutsläppen i Sverige ska minska med hälften från nu fram till 2030. Om vi då har 14% idag som kommer att öka om man ska genomföra mineralstrategin och samtidigt ska koldioxidutsläppen halveras, då inser ni att det är i princip matematiskt omöjligt. Så där ser man hur de politiska beslut som har tagits verkligen kolliderar med varandra. Och jag tycker också att man kan se vilket av de båda besluten som har överhandlat i dagens läge. Okej. Det är problemet. Nu ska vi se om man inte kan hitta någon väg för att få det här att funka. Och tro det eller ej, men jag är ganska optimistisk. Jag tror att det är fullt möjligt att klara den här omställningen till förnyelsebara energikällor, till eldrift och göra det på ett hållbart sätt. Men det kommer att ställa en hel del krav på att vi gör mer än bara att byta ut den fossildrivna bilen mot den eldriven. Det första handlar om återvinning. Det borde egentligen vara en självklarhet, men alltså, det är ju helt enkelt så att entusiasmen för återvinning är betydligt mindre än entusiasmen för att starta nya gruvor. Och det finns stora möjligheter. Som sagt, alltså, tekniskt är det möjligt att återvinna det mesta. Det handlar om att ställa krav och i vissa fall, men det kommer inte vara det dominerande, så kommer helt enkelt det faktum att metallen blir knappare gör att de blir dyrare och det även blir företagsekonomiskt lönsamt. Men det är svårt att vänta in den utvecklingen. Man blir glad när man ser det en massa experter på området har funderat på när det gäller med, alltså, lösningar på, ja, men hur får man till det här med återvinning? Innehållsdeklarationer på bilar. Så att man kan plocka ut vissa komponenter innan man bara plattar till bilen i en skrot. Det är en bra grej. Det är sånt som pantsystem. I Kalifornien finns det redan pantsystem för elektronik. Och faktiskt i den här regeringsöverenskommelsen, en av punkterna där säger man att man ska införa pantsystem på batterier och elektronik även i Sverige. Det skulle vara en åtgärd som skulle kunna ha betydelse. I Belgien har man satsat hårt på att stoppa illegal skrotexport. Och det är faktiskt ganska betydelsefullt för att den är omfattande. Den är väldigt omfattande. Så det finns en massa goda idéer, men det gäller att omsätta. Just när det gäller batterier så pågår det en diskussion i EU om att man ska höja den här nivån om från 50% av batteriets vikt. Och det är klart, det skulle vara ett viktigt steg i rätt riktning. Det är den första delen av återvinningen. Men sen gäller det att ta tillvara de metaller som vi redan har plockat upp. Det finns helt fantastiska överjordsgruvor. Ett exempel på de möjligheterna, det var ju faktiskt på radion i morse. Och jag har med det i boken också med LKAB som faktiskt nu ska testa det här att utvinna både fosfatgödsel och sällsynta jordartsmetaller ur sitt gamla gruvavfall. Jättebra. Det är den typen av initiativ som behövs. För det har gjorts en kartläggning av det här. Hur mycket metaller finns i de här gamla deponierna som till stor del anlades i en tid när man inte hade så effektiv utrustning, så det blev ganska mycket kvar där. Och när det gäller några av de vanligaste metallerna, koppar, zink och bly, så är det alltså flera års produktion från de svenska gruvorna som ligger i de gamla deponierna. Och det är ju resurser som vi borde ta tillvara. Ett lite så här udda exempel på detta, det finns mitt på Närkeslätten. Om ni har varit där, alltså det är verkligen platt. Det är bara, whoop, 10 mil utan några höjdskillnader. Och mitt på den här märkeslätten så är det ett 100 meter högt berg, Kvarntorpshögen. Det är resterna av några årtionden av skifferoljeutvinning som man hade där.
Och det som då blev över, det la man upp i den där högen. Men i den högen finns det jättemycket av, alltså en hel palett av metaller. Och det just nu mest värdefulla är vanadin. Det finns 10 000 ton minst av vanadin i den där högen. Och det är alltså mer än en tiondel av hela vanadinproduktionen i världen som ligger i den här avfallshögen. Så här finns alltså verkligt stora och betydelsefulla tillgångar, och det är en dubbelvinst. För idag är den här Kvarntorpshögen till exempel, det är ju ett problem, ett miljöproblem. Så man skulle både kunna minska på en del av de miljöproblem som gruvor orsakar, har orsakat historiskt sett, samtidigt som man får fram värdefulla metaller. Soptippar. Det är en forskare i Linköping som kollar på metallinnehållet i några vanliga svenska soptippar. Och det är lika bra som i Aitik. Med den skillnaden att det som smält och klart, det gäller bara att sortera ut det. Så här finns, och även där, alltså den totala mängden som finns i tipparna, det handlar också om några års produktion från gruvorna av de vanligaste metallerna. Så här finns möjligheter som går att utnyttja, men sen kommer vi till det som är verkligt svårt. Och det är hushåll i vid bemärkelse. För att handen på hjärtat, vi har varit ganska och är ganska slösaktiga med metaller. Och då menar jag inte som gemene man i allmänhet och generellt, för det är jättestora skillnader. Men på ett samhälleligt plan så är det väldigt slösaktiga med metaller. Jag brukar som tipsa när jag pratar om det här att ta en promenad genom stan där ni bor. Och kolla på onödig metallanvändning. Jag lovar, ni kommer att hitta många, många ton på en halvtimme om ni går genom Gällivare. Och jag har definitivt gjort det när jag har gått genom Umeå. Utanför mitt jobb så såg jag alltid mitt i blickfånget så här, ett sånt där 10 meter högt torn av metall där det stod Biltema längst upp. Det hörde till de lågt hängande frukterna om man skulle börja försöka att minska onödig metallanvändning. Men det är förstås ganska små grejer. Större saker, det handlar om sånt som vilka byggnadsmaterial man använder. Att använda trä istället för stål och i viss mån aluminium och betong är väldigt bra. Både ur klimatsynvinkel och för att hushålla bättre med metaller. Det har ju genom åren byggts väldigt många externa köpcentra i landet. Det är nog en av de mest koldioxidutsläppsdrivande och metallkrävande verksamheter man kan tänka sig. Både för själva byggnaderna men också för att de alstrar trafik, jättemycket trafik. Man måste i princip ha en bil om handeln är uppbyggd på det sättet, kanske till och med två. En sak som då är mer komplicerad, det är det här med hur ska vi då få ner bilantalet? Så Umeå är ett intressant exempel, för att det är en stad som ändå har satsat ganska mycket på att underlätta för cykling. Man har byggt ut kollektivtrafiken, det är fler som åker buss, och ändå ökar bilantalet även i Umeå snabbt. Där går det att göra saker inom samhällsplanering, det vet man. Alltså det här med hur man organiserar handeln är en sån viktig sak. Att man inte ska bygga, vilket man fortfarande gör, såna här väldigt glesa villaområden, det är en annan sak. Att man måste se till att det finns en grundläggande service, butiker, skolor, väldigt decentraliserat. Det är ytterligare en faktor som kan minska behovet av bil. För att idag så hänger det på att man som individ ska göra val som ofta är svåra, på gränsen till omöjliga. Det är inte lätt att välja bort bil i Norrbottens inland till exempel.
Så det handlar väldigt mycket om samhälleliga åtgärder. Man skulle också kunna tänka sig att där det idag tas en del med individuella initiativ med att försöka samordna bilägande, skapa bilpooler. Tänk om det istället skulle drivas på från samhällets håll. Att man skulle gynna den typen av bilägande som är gemensam. Att man i nya bostadsområden skulle planera dem så att det är lätt att ha en bilpool. Det finns parkeringar, garage och så vidare centralt i bostadsområdet. Men det kanske inte är så förbaskat lätt att ha en egen bil. Den typen av medvetna åtgärder skulle behövas. Sen kan man också fundera, borde man kunna fundera på gruvbranschen, alltså ur ett mer samhälleligt perspektiv. Vilka metaller behöver vi och vilka behöver vi inte? Och där finns det faktiskt en riktig gökunge. Och det är guldgruvan. För guld är faktiskt ett ämne som återvinns. Nästan inget guld går till spill. Det är väldigt lite av det guld som finns i omlopp som vi behöver för industriella saker. Nu kan man tycka att ja, men det är väl bra att det finns, att man kanske kan ha något guldsmycke och så. Och en del av guldet används för det. Men en växande användning, det är guld som går direkt från smältverket in i bankfack. Och givet de oerhört knappa resurser vi har, de oerhört knappa ramar vi har för ytterligare utsläpp av växthusgaser, så kan man fråga sig om det är försvarbart. Så där, om man som politiker på allvar ser gruvbranschen som en lösning på klimatproblemet, då skulle man också behöva anlägga en sån mer differentierad syn. Och till exempel säga att ja, guldgruva, det är nog inte det vi ska satsa på. Varför är det här så svårt? Ja, som jag var inne på, själva drivkraften i ekonomin, det är ju att alltså, företagen vill sälja mer. Det är som det hela går ut på. Gruvor vill sälja metaller, malm och metaller. Biltillverkare vill sälja bilar oavsett vad de har för motor. Och Vattenfall och andra energibolag vill sälja ström. Och det är själva grundbulten. Och därmed ska man hushålla med metaller. Då blir det en konflikt. Det är oundvikligt. Detta är någonting som går ganska diametralt emot näringslivets intressen. Och då kan man fråga sig, skulle man kunna tänka sig att Mika Damberg till exempel, eller hans efterträdare nu Ibrahim Baylan, skulle ställa sig framför en församling av svensk bilindustri och säga, hörru, vi borde halvera antalet bilar i Sverige. Och vi ska förstås bibehålla mobiliteten, se till att folk kan förflytta sig så bra som möjligt, men nu satsar vi på att halvera bilparken. Nej, det kan man inte tänka sig. Det är väldigt svårt att föreställa sig det. Så där tror jag att det är en väldigt viktig fråga att se. Men den här motsättningen finns. Så är det. Det går inte att komma förbi det. Vad man sen gör av det ja, men det får man fundera på. Vad det ska leda till för slutsatser. Och att som det ser ut idag så finns det inte direkt någon politisk vilja att ta den steg. Men det som då ändå gör att jag tycker att jag ser en samhällelig kraft och rörelse som drar ett annat håll. Det ser man dels inom gruvområdet. För att på många av de här platserna som jag har markerat som röda kryss på kartan så finns det ett väldigt stort lokalt engagemang som faktiskt ifrågasätter det här med att man ska starta gruvor överallt. Jag har inte hört någon på en enda av de här orterna som säger att jag är helt emot gruvor. Alltid, överallt, under alla som helst villkor. Men det finns en kritisk hållning
Att man säger att ja, vi borde nog hålla igen på det här. Det här är ändliga resurser. Och det här projektet är inte speciellt bra på det ena eller andra sättet. Och i den inställningen tycker jag det finns något sunt. Och de här rörelserna har blivit en ganska stark kraft. Jag har varit nere i Hälsingland, jag har varit nere i Dalsland bara det senaste halvåret och förvånats över mängden människor som engagerar sig i de här frågorna. Det andra är ju den bredare klimatrörelsen som verkligen har tagit fart. Med skolstrejken nu från Belgien till Australien med krav på att nu måste det börja göras verkligt kraftfulla politiska åtgärder. Med hundratusentals människor som har engagerat sig att stoppa nya kolgruvor i Tyskland. Hela den här rörelsen är ju en enorm kraft som verkligen har tilltagit också under senare tid. Och i det ser jag någonting hoppfullt och någonting som är en motkraft mot de här mer strikt ekonomiska intressena som drar i andra riktningar idag. Hörrni, de problem jag beskriver, de är inte lätta. Jag ska verkligen inte ge sken av det, men jag tror att de går att lösa. Och jag tror att en av de saker som behövs, det är väldigt många möten av det här slaget där människor får en chans att fundera på de här frågorna och diskutera. Så nu ska jag sluta och nu hoppas jag att det finns många synpunkter och frågor kring det här. Tack ska ni ha.